Nu har vi varit ute och lekt i en halvtimme. Och det är då han brukar komma in. När vi ska sätta oss en stund. Och så brukar han börja hugga och bita. Och morra och skälla och greja och ha sig. Men nu så tar han ut det på sig själv tydligen. Så att mitt vattensprut 2 gånger funkar fortfarande. Ja, är du frustrerad? Men vi har ju haft jättekul.